Vad kul det skulle vara att göra en trap för honom på minus 2. Bara ställa ett par mobs runt skulle på haft en trap här. När han kommer tillbaka sen. Han går ner och blir fullblässad instant. Typ så. Det hade varit något. Jag har som 350 mage som inte är med på att det är trappat och stendör ju. Oh ja. Och vad ska du göra, Xerox? Öppna på mig då. Vadå ser du? Vadå cry? Vad gråt. Ja, men... ja, då dog han igen. Va? Va? Missar du någonting?